Fan. En till. Utan flak. Där borta är en snubbe. Ja, det är det. Och det är bara en snubbe innan på en buss. Vad ska vi göra? Döda. Varför ska de titta på oss då? Där ska jag gå ut. Han loggar. Ja. Det är flera bilar här. Skjut. Död. Got him. Sen, den skulle haft ett flak. Ska du byta ut SKS-en mot en Winchester eller? Var känner du själv att du behärskar? Bara vi inte blir för många sniper, känner jag. Ja, exakt, det är det. På med ett skott, alltså chainbrott, som jag... Mm. Ja, då kör jag och fortsätter att köra SKS-en. Ja. Ja, jag tror att det blir bra. Oj, jag är där. Någon skjuter mot den? Ja. Kom bak, mask ifrån. Från där vi kommer ifrån? Nej, jag klättrar ner. Ja. Och stegen, jag har ju ryggen på pangalerna. Okej. Jag är fortfarande en kanske bara. Någon skjuter. De låter ju som att de är bakom oss. Jag är död. För blodet stänkte vid ryggen. Vad fan är de? Andra sidan. Det lät som att någon sköt bakom en garden också. Ja, jag tyckte också det. Oh! Den där var nära. Är det någon av oss som är... Vad händer? Hej. Var jag... fan är de? Vad fan... Det är det här du, Filip, som kommer? Var det någon av oss som är... Det är någon i mellan hangarerna, håll. Ja, mellan hangarerna är den, motherfucker. Ja, det är någon på framsidan nu, ser jag. Jag är fram på hangarerna. Okej, ja, där är jag. Håller på bakom mig. Nej! Jag dog. Ja, jag sa att du vart headshotad på en gång. Ja. Okej, det var du och jag då, Pons. Jag vet inte hur jag inte kunde ta. Jag tog en av dem. Bra. Jag håller fortfarande här bak. Det var helt... Fan, 30 skott. Du, de är fler, tror jag. Ja, jag tror också det. Fan, och jag står och gör gester här. Det kom till från höger eller snart bakom mig, typ. Så att han är lite nära dig. Okej, flankar alltså. Ja, han flankar vänster. Klick det ändå i alla fall. Ja, vi fick två ibland när vi dog. Jag ska. Tog en till. Det märks att vi skaffar andra sikt. Ja, oh, jag dör. Nej. Han är här ju såklart. Fan. Nej. Han är här. Du får inte dö. Han är här. Har han sett dig? Ja, jag är jätteskadad. Ja, men helvete, fuck you. What are you doing this, man? Svårt att gissa att det här är. Fuck. Jag försöker tänka hur fan den ligger. För i så fall kan jag snappa ta ett vapen och sådär. Om du lyckas överleva. Du, jag kanske plockar den där snubben. Åh, mamma snubben. Jag fick han! Yes! Oh my god, tack. Åh, han lämnade på en gång. Han var sur.